Bakom ett ankare stod en gammal dammig vas med drakar på. Den är stilig. Jag tycker att den skulle stå framme, sa Bamse. Katten Jansson höll på att jaga husmusen när Bamse kom ner från vinden med vasen. Bamse snubblade över katten, tappade vasen och det fanns inte någon vas längre, bara en massa skärvor. Titta, det låg något i vasen, sa Lille Skutt. Det var ett gammalt gulnat papper som Bamse vecklade upp. Ser ut som en karta. Vad va föreställer den? Ni, inte vet jag, sa farmor. Morfar hade med sig så mycket konstigt hem. Men kartan, undrar Bamse. Jag vet inte, säger jag ju. Kasta den i spisen. Skalman förstår sig kanske på den, sa lille Skutt. Ja, vi går och visar den för honom. Ni har väl tid att äta pannkakor först, sa farmor. Det har man alltid tid till, sa Bamse. Lille Skutt åt sju pannkakor och Bamse åt 28. Sedan gick de och visade kartan för Skalman. Skalman tittade på kartan uppifrån och ner, nerifrån och upp. Han vände och vred på den. Mm, mycket konstigt. Jag förstår inte det här, mumlade han. Förstår inte du heller, sa Bamse. Mm, nej, jag förstår inte vad ni tycker det är för märkvärdigt med den här. Det är ju en vanlig enkel skattkarta. Det, det, det är farmors karta. Då, då är det hennes skatt också. Ska vi hämta den åt henne, föreslog Bamse. Det kanske är farligt, sa Lille Skutt. Var finns den skatten? Är på havets botten, sa Skalman. Ja, då blir det nog svårt att hitta den, sa Bamse. Ja, det brukar inte vara lätt att hitta skatter, sa Skalman. Det är nog omöjligt, sa Lille Skutt och hoppades nästan att det skulle vara det. In ingenting är omöjligt om vi gör som vanligt, sa Skalman. Hur menar du? undrar Bamse. Ja, jag tänker ut och, och ni gör, sa Skalman. Det låter bra, sa Bamse. Vad gör vi? Ja, jag gör en ritning till en båt och du hämtar material att bygga den av. Ska jag inte göra något? frågade Lille Skutt. Ej, visst, du tar hand om skattkartan. Lägg den på ett säkert ställe, sa Bamse och gick för att hämta de grejer som behövdes. Det är bäst att jag skyndar mig hem och låser in kartan i ett skåp, tänkte Lille Skutt. Men bakom buskarna låg vargen. Han hade hört allt sammans med sina stora öron och nu flinade han belåtet för sig själv.